Jaha, gott folk. Välkomna, varmt välkomna. Ni som har kommit hit trots det vackra sommarvädret, men ni har gjort ett bra val. Det kommer bli en fantastisk konsert. Vi stänger dörrarna nu och kan inte sälja fler biljetter. Vi får anse att det är fullsatt. Däremot de som står upp hoppas vi ska få hjälp med några extra stolar så att de kommer få sitta under konserten. Det kan kännas lite lång kanske om man ska stå upp hela tiden. Det här är ju en minneskonsert där vi hyllar Sune Löfgrens minne. Och konserten arrangeras i samarbete mellan Enköpings musikklubb och kommunens upplevelseförvaltning. Och det här är Anna Bäcklund och jag heter Lars Wall. Vi ska försöka lossa igenom den här föreställningen och presentera den. Men innan vi börjar så har Katarina Kristina Löfgren bett att få säga några ord. Allihopa. Tack. Väldigt roligt att så många ville komma här. Jag är Sunes hustru. Det är bara att han är ute på en lång resa till ett annat land, tror jag. Jag är väldigt tacksam för den här publiken och vill tacka er för att ni ställer upp. Och jag vill naturligtvis tacka alla som deltar i det här evenemanget idag. Både bakom och framför på scenen, alla artister och alla andra som hjälper till. Och arrangörer och sponsorer. Och framförallt alla de här eldsjälarna som har planerat hela det här. Lars och Håkan Wall, tror jag. Och några fler som jag inte riktigt har koll på. Tack allihopa. Vi förstår hur omtyckt Sune var när vi ser hur stor publik och hur många vi är här tillsammans. 65 musiker och sångare är det som vill hylla sin gamla skolrektor och mentor och inspiratör. Sune Löfgren, han var verkligen navet för musiklivet här i Enköping. Ja, vi kommer att få se och höra flera ensembler den här eftermiddagen. Och som vi ser i programbladet så medverkar Enköpings blåsorkester, bosniska gruppen Baroen Gorsit, Jannes bluesband, Bacco Big Band och vad vi kallar för Sunes band. Det sistnämnda är består av musikanter som nått långt utanför Enköping med sin musik. I olika konstellationer ska de spela och kompa konsertens sångsolister. Alla medverkande framträder förstås utan ersättning och det har varit intensiva veckor, vill jag lova, med digitalt förmedlade låtar, noter och arrangemang samt ett kortare rep på förmiddagen idag. Och vi nämner musikerna vid namn allt eftersom de framträder. Och Sune var också noga med att låtarnas kompositörer och arrangörer skulle nämnas, och det gör vi idag också. Och vi vill framföra en hälsning från några musikanter som ville vara med här idag men som av olika skäl inte kunde. Det är Ina Olsson Gurs, det är Robert Westerlund, Isabelle Wassler, Fredrik Lundberg, Marcus Damvik och Robert Elofsson. Vi förstår också om det är många som skulle vilja säga någonting om Sune och sin relation till Sune. Men med tanke på att vi är så många som kommer att spela och sjunga och har haft en relation till Sune så skulle det bli väldigt långt. Så vi har valt istället att låta Sunes musik få vara det som får tala. Och det kommer att vara två korta tal som kommer att hållas. Vi kommer att inleda med en stämningsfull visa där jag ackompanjeras av Jocke Ramsell på gitarr och Jonas Wall på klarinett i Ave Maria av Franz Schubert. Och det är en text som är insjungen av Céline Dion. Och arrangemanget, det är Jocke och Jonas. Ave Maria.
dónde estás?